Tack fru talman. Jag tänkte jag måste begära ordet här innan vi har riktigt hamnat in i Gärdsgårdsserien. Det var ett skämt. Tack fru talman. Jag tänkte jag måste begära ordet här innan vi har riktigt hamnat in i Gärdsgårdsserien. Det var ett skämt. Tack fru talman. Jag tänkte jag måste begära ordet här innan vi har riktigt hamnat in i Gärdsgårdsserien. Det var ett skämt. I åratal har man från högerhåll, speciellt på Rolle Boman-kanten, fått höra att museibyrån och dess personal är en samling odugliga, överbetalda och undersysselsatta drönare som ingen riktigt vet vad de håller på med. I åratal har man från högerhåll, speciellt på Rolle Boman-kanten, fått höra att museibyrån och dess personal är en samling odugliga, överbetalda och undersysselsatta drönare som ingen riktigt vet vad de håller på med.